Jag tänkte att vi går vidare till nästa grej, mm. på tal om uppgradering. Och då ska vi prata om synen. Mm. Det är ju så här att Vi förlorar ju liksom en massa funktioner när vi blir äldre, eller hur? Mm. Och Synen är en av dem. Eh, för att många människor, som när de åldras så, så blir det synnedsättning, en del blir det till och med helt blinda. Mm. Och Den största orsaken till det här det är det man kallar för gula fläcken, eller som vi läkare kallar för åldersrelaterad makuladegeneration. Jättelätt ord. Mm. Eh, och det här är ganska vanligt faktiskt. Därför att en tredjedel av alla över 70 drabbas av det här. Ja. Och, eh, synen är ganska viktig. tänker mm. du Om man inte ser, vad händer? Mm. Jo, man isolerar sig. Mm. Det finns en massa saker man inte, som man tycker är kul men som man inte går ut och gör. Mm. Mm. Precis. Mm. Så Därför är det jättekul nu att läkare har lyckats ta fram eh, en behandling med hjälp av stamceller, som man sprutar in och motverkar det här. Så att Man har testat det här på två personer. hittills. En 60-årig kvinna och en 86-årig man mm. som i princip inte kunde se någonting mer. Och Efter att ha fått den här ha behandlingen så återfår de synen. Och stamceller lite kort. Det är ju celler som, kan, förändras. som kan, utvecklas till, precis, de, de kan... ...utvecklas till olika celler. Och det här är väldigt fascinerande. Tänker jag. För tänker, det betyder kanske att I framtiden så behöver vi inte få sämre syn bara för att vi åldras. Och ni vet, man hör ju ofta så här 70 är det nya 50, mm. men om fem år kommer det heta 90. Det här har testats på två personer, så det är inte, liksom, Nej, det är inte färdigtestat Nej, än. Så kommer de att testa det på fler? Nu? Absolut. Ja. Så att Man tror att det här kommer bli en väldigt vanlig eh, liksom, åtgärd, liksom. åtgärd i Aha. framtiden. Gud vad